Alf Tönnesson har grundat och under 40 år byggt upp IMP, International Master Publishers AB. Det heter från början Skandinavisk Press, och det är väl så många av oss har känt till det. Efterhand har nya företag skapats eller förvärvats och utvecklas. Nationalencyklopedin, känner vi alla till, Bra böcker, Fyrklöven, Fleur de Santé och servicebolaget Postpack. Idag är den digitala satsningen högt prioriterad. De helägda bolagen omsätter idag över 1,9 miljarder kronor, varav cirka 400 miljoner i Sverige. Och där det då också då finns 835 anställda. Finns det något av dina varumärken som du brinner lite extra för, som är ditt hjärtebarn? Det är allt som har med utbildning att göra. Så egentligen så börjar jag ju lite grann som matematiklärare en gång i tiden. Och jag är mycket bränner för NE, men även IMP. Du vet, de mesta av mina företag sysslar med utbildning i en eller annan form. Sen om det gäller att lära dem att laga mat med recept, eller ta hand om blommor, eller lära sig om medicin, eller vanlig kunskap, det spelar ingen roll. Och nu så ska vi ha en liten fanfar för alla våra medaljörer, och ge dem sen efter det en stor applåd.